så mycket med anledning av att det, jag tackade ja naturligtvis på en inbjudan som kom snabbt med vändande post när det blev en diskussion om satsningar på höghastighetsbanor, vilket var syftet med de kommentarer jag la och som därefter fick andra del. Andra rörelser och andra kommentarer. Men inte desto mindre är det bra att vara på plats. Jag vill ändå ringa in engagemanget för infrastruktur och investeringar i det stora åtgärdsprogrammet och planen som regeringen nyligen har i. Det är en väldigt speciell karaktär just i de här regionerna som jag nu befinner mig i. Det är det största paketet som Västsverige någonsin har i en infrastruktursatsning. Och bakgrunden till detta är ju naturligtvis inte enbart att det finns ett engagemang hos alla kommuner i Västra Götaland att identifiera vad man behöver för att stärka arbetsmarknadsregioner, precis det som du blir hänvisad till, eller att skapa bra förutsättningar för näringslivet i Västra Götaland. Västra Götaland är en tung industriregion som behöver sina effektiva transporter. Men poängen med det arbete som har varit i Västra Götaland, det är, som jag också hoppas på information om idag, det är ett näringslivsbehov av att ha effektiva godsflöden och godstransporter. Och då är Västra Götaland och delar av den infrastrukturen som kan vara riksväg 70, det kan vara E20, E45, det kan vara E6 och det kan vara ett antal järnvägar som sammanfaller i en komplicerad infrastruktur i Göteborg och ute i Göteborgs hamn. Det här har varit oerhört tydligt identifierat naturligtvis av er, men poängen är att arbetet har också mynnat ut i att andra bekräftar vikten av att de här investeringarna görs i Västra Götaland. Och det är ett viktigt arbetssätt för mig. Naturligtvis så är varje enskild kommuns enskilda behov oerhört avgörande. Men specifikt höghastighetsbanor som är en del av det fortsatta arbetet som nu regeringen arbetar med i direktivet. Anser jag, och tillbaks till den utredning som vi har haft, vikten av att vi klarar av att ta ett samlat beslut som både identifierar stråk, helheten av vad en höghastighetsspår ska vara och därmed också konstatera hur påverkar det hela mobiliteten, precis det som du beskriver. Och därtill det som man har kritiserat, att vi inte kan identifiera hur stora finansiella behov krävs för att detta ska kunna genomföras och den ska ta ansvar för finansiering. Det här är inte en åtgärd som ska ligga i en åtgärdsplan som handlar allt från enskilda vägar till att sjöfarten ska fungera, utan den måste hanteras i särskild ordning, och det är precis det som regeringen vill välja att gå vidare med.